Magdalena Graaf förkrossad över tunga bakslaget, efter uppbrottet. Det var nyligen som Louis Marti och Magdalena Graaf bekräftade uppbrottet. Men nu möts vi av ett annat dystert besked från Magdalena. Magdalenas operation fördröjs och hon är förkrossad över läkarnas ord. Kan vara mycket farligt, skriver hon på sin blogg. Magdalena Graaf och Louis Martis av och på relation har varit väl omskriven. Nyligen möttes vi av beskedet att paret hade gått skilda vägar. I en intervju med Hänt kunde Louis berätta om vad som egentligen hände. Ja, kärleken tog slut från hennes sida. Jag älskar henne fortfarande, är vän med henne fortfarande, vi har bra relation som vänner. Sedan så är det så att man kan aldrig köpa kärleken. Älskar hon inte mig så älskar hon inte mig, svårare än så är det inte, sa han då. Så är relationen mellan Magdalena Graaf och Louis Marti efter uppbrottet. Magdalena kan även bekräfta hur relationen är idag efter uppbrottet. Vi är jättebra vänner, skriver hon till Hänt. Det har varit ett turbulent år för Magdalena då hennes hälsa inte varit på topp. Hon har tidigare berättat om kampen med sin höft och operationen som ska göras. Fick en stor fet kortisonspruta i höften och massvis med medicin. Jag har en kronisk inflammation som aldrig försvinner, men det går kanske att operera bort den. Om inte det här hjälper. Nu har jag i alla fall fått lite hjälp. Skönt, sa Magdalena på Instagram då. Magdalena Graaf i tårar, efter läkarnas ord. Nu verkar det som att Magdalena stött på ännu ett bakslag när det gäller hälsan. Det är på hennes blogg som hon beskriver besvikelsen över läkarnas ord. Träffat min kirurg Hans idag, tagit blodprover, träffat narkosläkare och gjort EKG på Bromma sjukhus. Usch, har grinat och snörvlat hela morgonen. Operationen kan först göras om 3 månader. Magdalena skriver att man inte kan och inte får operera höften då hon fick en kortisonspruta för cirka 4 veckor sedan. Det kan vara mycket farligt och medföra inflammation och problem med läkning, äcklig morfin och kryckor i 3 månader. Vet inte hur jag ska orka. Men en operation verkar vara bokad. Operationsdatum bokad 6 december.